Hej, jag heter Maria Ahlsten och arbetar som utredare på Kommunal. Jag har skrivit rapporten En bättre arbetsmiljö är möjlig, som handlar om arbetsvillkoren och arbetsmiljön i äldreomsorgen. Kommunals senaste medlemsundersökning visar att många verksamheter är kroniskt underbemannade och har en ohälsosam arbetsbelastning. 8570 undersköterskor och vårdbiträden svarade på enkäten. Här är några av resultaten. 7 av 10 medlemmar i äldreomsorgen är oroliga att de inte kommer orka arbeta fram till pensionsåldern. 37% känner sig psykiskt trötta efter varje arbetspass. Och 43% känner sig kroppsligt trötta efter varje arbetspass. Hälften har svårt att hinna ta kortare pauser, minst någon gång i veckan. 37% anser att bemanningen sällan eller aldrig är tillräcklig. Jag ska ringa upp Sara Legissa. Hon är avdelningsordförande för Kommunal i Norrbotten. Vi ska höra med henne hur det kan se ut en vanlig arbetsdag inom hemtjänsten och på ett äldreboende. Arbetsmiljön för medlemmarna i Kommunal som arbetar inom äldreomsorgen är oerhört slimmad idag. Det är brist på vikarier och det råder också en underbemanning. Många vittnar om att redan när man är på väg till jobbet, när man ska påbörja sitt skift, så har man en knut i magen. Kommer det bara någon som är sjuk idag och framförallt kommer det någon vikarie, eller får vi gå kort? Det är brist på återhämtning också som är så oerhört viktigt. Och särskilt när man jobbar med människor och äldre och som är multisjuka. För så ser det faktiskt ut i äldreomsorgen idag. Då behöver man ha den här vilotiden emellan. Men sen behöver man också få känna att man är delaktig och kan påverka arbetets innehåll. Man vill vara där, man vill kunna utveckla sig i sin yrkesprofession. Som till exempel att gå på föreläsningar, få kompetensutveckling. Och också framförallt den här jätteviktiga tiden för reflektion. I rapporten visar vi hur bemanningen påverkar arbetsmiljön genom att jämföra svaren från de som svarar att bemanningen är tillräcklig dagligen med svaren från de som anser att bemanningen aldrig är tillräcklig. Resultatet är tydligt. Arbetsmiljön förvärras kraftigt när bemanningen är otillräcklig. Upplevelser av fysisk och psykisk trötthet ökar. Underbemanning försämrar möjligheterna till återhämtning, både under och mellan arbetspassen. Av de som tycker att bemanningen är tillräcklig dagligen känner sig 3 av 10 kroppsligt trötta efter varje arbetspass. Över dubbelt så många, nära 7 av 10 av de som tycker att bemanningen aldrig är tillräcklig, känner sig kroppsligt trötta efter varje arbetspass. Av de som svarar att bemanningen är tillräcklig dagligen på arbetsplatsen upplever 17% att de dagligen har svårt att hinna ta rast för att äta lunch eller middag till exempel. Men av de som tycker att bemanningen aldrig är tillräcklig har över dubbelt så många, 40%, dagligen svårt att hinna ta en längre rast. Bemanningen, om den är tillräcklig eller otillräcklig, det får även stor påverkan på nöjdheten med arbetsplatsen och viljan att arbeta kvar. Idag styrs bemanningen av kostnadspress och minutstyrda arbetsmoment. Det är bland annat därför vi har hamnat här. Äldreomsorgen har högst andel sjukfrånvaro, sjukskrivningar och arbetsorsakade besvär på hela arbetsmarknaden. Bra arbetsgivare, arbetsvillkor och arbetsmiljö, det är förutsättningar för att locka kompetent och yrkeskunnig personal och få fler att vilja utbilda sig inom yrket. Äldreomsorgen måste bli en attraktiv bransch, bland annat eftersom det behövs så många fler utbildade kollegor. Kommunal kräver en långsiktigt hållbar finansiering av äldreomsorgen, att lokalpolitiker och arbetsgivare investerar i rätt bemanning och tar sitt arbetsmiljöansvar. Att Arbetsmiljöverket ska få rätt att utfärda sanktionsavgifter till arbetsgivare som inte följer Arbetsmiljöverkets föreskrifter om systematiskt arbetsmiljöarbete och föreskrifterna om organisatorisk och social arbetsmiljö. Det borde vara olagligt att bedriva en verksamhet med en konstant ohälsosam arbetsbelastning. Ingen ska behöva att bli sjuk eller skadas av sitt arbete eller tvingas att avbryta sitt yrkesliv i förtid.
Lösningarna finns, men de behöver omsättas i praktiken. Läs och sprid rapporten. En mycket bättre arbetsmiljö är möjlig.